Hejsan hejsan, det idag är den 2 december. Klockan är 26 på morgonen och jag är på väg till jobbet. Efter jobbet idag så ska jag något väldigt speciellt. Då ska jag plocka upp min Lise Müller Super Delight på Harald Cykel inne i Jönköping, Rosenlund. Det blir väldigt roligt. Häng med! Den 2 december ja. Det har gått några timmar, jag har varit och arbetat och nu är jag på väg till Harald Cykel i Rosenlund som ligger i Jönköping. Och där ska jag hämta ut en, tjena, där ska jag hämta ut en hoj. Vad är det för cykel då? Jo, det är en Riese Müller. Riese Müller är ett tyskt märke, cykeltillverkare som gör riktigt bra grejer. Modellen är en Super Delight, det betyder att det är en, men det är en mountainbike med skärmar och pakethållare. Den är dubbelfjädrad så den har fjädring där fram och den har fjädring bak. Dubbla batterier också så man kan köra 20-25 mil på en laddning. Det är väldigt bra. Den har roll-off-växlar. 14 stycken växlar som sitter i navet där bak i bakhjulet. Så det gör att man är totalt okänslig för skit och sådär. Den har heller inte kedja utan rem. Det gör att den är tystare och att den inte heller är skitig eller känslig för jord och smuts och sånt om man ska köra ut i skogen mycket. Vad ska man säga mer? Den har drop post. Alltså sadeln kan man sänka med en knapptryckning. Det är till för att när du cyklar i skogen och du har väldigt brant nedför, då får du sadeln i baken och sadeln trycker dig fram över styret. Och när man har väldigt brant nedförsbacke så brukar man vilja luta bakåt. Och då kan man inte göra det om man har en sadel som trycker på. Men med den här knappen så sänker man alltså sadeln. Så det är bra. Nu är vi snart framme här. Då ska vi följa med in och titta på det hela. Grabbarna på Harald Cykel, de laddat med fika, kaffe och mackor. Så att de också taggade. Vem är inte taggad? Då är vi framme. Då ska vi se här, då kliver vi på här hos Harald och gänget. Vi är en cykelaffär där de säljer bra grejer. De har massor med cyklar som man har. Då håller vi på så att det byter däck här. Det är ju som sagt december så vi kör lite dubbdäck. Så vi håller oss på banan. Vi har Fernando här. Härligt. Där. Sitter den bra? Skruva. Vad säger du Harald? Är du glad? Väldigt. Ja. Är det bra grejer det här eller? Det här är helt ärligt det bästa jag har cyklat på i hela mitt liv. Har du hållit på med cyklar en del? Ja men 23 år. 23 år? Ja. Så det säger väl en del tror jag. Ja men det gör det ju. Absolut. Verkligen. Det är som man blir så det är både jag känner mig både nöjd och avundsjuk på samma sak. Samma gång. Okej. Tack och förlåt. Kanske passar då. Ja. Ja. Min sand, där har vi en litet klistermärke också. Det bjuder vi på. Ja, det bör räcka med de distanserna. Ja, exakt. Det blir väldigt bra med dem. Så känns ju väldigt bra att ha såna här passionerade cykelmekaniker i närheten när man har en sån här hoj. Och där är mycket som man inte kanske själv ännu är så insatt i. För det är jag inte. Sådär.
Det är rejäla grejer kan man säga. Och här har vi remdrift. Så det är inte kedja då. Och här har vi de här växlarna som jag pratade om förut. Som är 14 växlar här i det här navet. Tål ju väldigt mycket skräp och strular i princip aldrig. Det blir för mycket. Håller de på med pakethållaren som ska vara där framme. Eller är det så här? Fernando, jag tänkte på det. Jag testade ju din load här för några månader sedan. Jag la ut någon bild på dig i vår Resemille-grupp. Och men sen blev det ju en... Det blev ju inte det för mig riktigt. Så. Men du hade haft både och, va? Du har bara kört lastcyklar med lådcyklar. Ja. Ja. Och vad är det som gör att det är så bra med lådcykel då? Det som är så bra med lådcyklarna är just att det är praktiskt. Om du är singel eller om du har ett stort familj och vill ersätta bilen fullt ut, så är det absolut bästa som finns. Mm. Det är miljövänligt, det ser häftigt ut, tycker jag. Mm. Så det är just det här, det fyller upp så många funktioner. Att jag kan sälja, som jag brukar alltid säga, jag kan sälja alla mina cyklar, men jag kommer alltid äga en lastcykel. Punkt. Det är så. Ja. Och efter man har provat en Resemille, då märker man det är något på en helt annat nivå. Mm. Det är verkligen så stor skillnad. Men helt annan nivå, det säger väl många tillverkare. Att vi har de bästa grejerna och vi har verkligen det bästa. Ja, oh ja. Det är det som är... Det är alltid det som alla säger. Jag har haft en Bullet. Jag älskar Bullet och kommer aldrig säga det är en dålig cykel. För att det är helt fantastiskt. De är välbyggda, stabila, snygga i design. Och det är lite där allting börjat. Det är danskarna som börjat med det här. Ja, just det. Sen första Long John. Aha. Mm. Så det är jättekul. Men vill man ha komfort och en helt annan stabilitet, så är Resemille fantastisk. Jag har provat Cube, testat några andra, lite andra svensk märken som försökt. Men det Resemille är bättre. Mm. Det är betydligt bättre. Okej. Okay. Resemille är väl det enda märket, tror jag, när man pratar med andra tillverkare. Om man säger till exempel, om man pratar med Batavus, så kan de ha åsikter om Crescent. Men säger man Resemille... Då har vi pratat färdigt. Ja, då är det färdigt. Då är det färdigt pratat. Okej. Och det är väl den enda cykeltillverkaren som ingen annan kritiserar. Nej, okej. Okay. De är erkända i branschen helt enkelt. Ja. Ja, då lämnade vi Haralds cykel här i Rosenlund för ett par timmar sedan. Och jag satte mig på cykeln och sen så cyklade jag 32 kilometer hem. Lite drygt 3 mil. Det duggregnade och var 3-4 grader. Och jag cyklade på landsväg, 70-väg utan såna här lampor. Mörkt med bussar och bilar och hela. Så det var en tuff jungfrufärd kan man säga. Men det gick bra. Jag är lite mör i baken. Det har ju inte någonting med cykeln att göra, utan med sadeln och min, ja, hur van jag är vid sånt här. Men det här känns väldigt bra och ser fram emot att kunna cykla länge på den här cykeln. Ja, så att jag hoppas att du tyckte det var kul att se det här. Det kommer väl komma mer. Ha det gott. Tack så mycket. Hej då.